Nu har ni hört oss prata om både spön och rullar till abborrfisket. Men en minst lika viktig del av er fiskekombo är linan. Och för abborrfiske finns det tre huvudtyper av linor. Det finns nylonlinor, fluorkarbonlinor och flätlinor. Fluorkarbonlinor och nylonlinor har gemensamt att de är spunna av en enda fiber kan man säga. Nylon. Eller fluorkarbon. Medan flätlinor är ihopflätade av en mängd små fiber. Så en flätlina kan man säga är i princip helt stum. Medan en fluorkarbon eller nylonlina är mer elastisk. För abborrfisket så vill man ha en ganska tunn lina. Eftersom att man kastar små eller lätta beten. Och fördelen med flätlinan då det är att du jämfört med nylon och fluorkarbon får en mycket högre brottstyrka. På samma dimension. Så du kan välja en lägre dimension på flätlinan jämfört med en nylonlina till exempel. Och fördelarna med en tunn lina det är dels att du kommer kasta längre. Och sen så kommer linan skära i vattnet bättre. Den kommer inte bromsa betet lika mycket så att du kommer ha mycket bättre kontakt med betet än om du hade valt en grövre lina. Fördelen med en tunn flätlina jämfört med en grövre nylonlina för samma brottstyrka. Det är också att när du kastar och det blåser så kommer nylonlinan som är grövre att fastna mer i vinden och vika av. Medan en flätlina, en tunn flätlina kommer skära mycket bättre i vinden. Så du kastar mycket längre och rakare även i vind. Flätlinor finns i en rad olika färger. Allt från ganska mörka, naturliga, diskreta färger. Som i det här fallet grönt eller mossgrön. Till skrikiga färger som den här neongröna linan. Det finns också rosa och flerfärgade linor. Jag personligen har inte märkt att det stör fisken på något sätt oavsett vilken lina man väljer. Men fiskar man till exempel jigg, då vill man kunna se linan så lätt som möjligt. Och en skrikigare färg gör att du har lättare att följa linan i vattnet så du kan se när det rycker till lättare. Men i slutändan så är det en smaksak. Så att välj den man tycker är snygg. Flätlinor är som vi har sagt så pass stumma. Och har förmågan att skära ganska lätt. Både om man drar i dem med händerna. Men kanske framförallt när man spolar på dem på sin rulle. Så för flätlinor så är det viktigt att man lägger några varv med nylonlina. Eller eltejp i botten på spolen innan man börjar spola på sin flätlina. Och det är också viktigt att man spolar på jämnt över hela spolen. Och fyller spolen precis som det är angivet på spolen. Och känner man sig osäker på det så kan man göra som jag gör. Jag brukar lämna in mina rullar. När jag köper lina på min lokala jaktbutik så hjälper de till att spola på. Så blir det bra gjort. Jag själv väljer gärna en färgad lina. I det här fallet är den neongrön. Jag tycker också om rosa liner som man ser väl i vattnet. Och när det kommer till dimensioner så man kan gå så långt ner som kanske 0,10. Men jag brukar ofta välja någonstans mellan 0,15 och 0,20 på mina liner. För då står de emot lite bättre när de stöter i stenar eller skräp på botten. Du hittar två huvudtyper av flätlinor i våra butiker. Det finns fyra trådiga och sådana som är spunna på åtta trådar. De åtta trådiga flätlinorna är i regel dyrare. Men ger också oftast en högre brottstyrka och löper mycket lättare och mjukare genom ringarna på spöt. Så de är ofta tystare än de lite billigare fyra trådiga flätlinorna. Eftersom att flätlinorna har hög brottstyrka men kan gå av ganska lätt när de stöter på en fisktand eller skräp på botten så är det viktigt att ha en tafs kopplad till sin lina. Och det kommer ni få höra mer om i nästa avsnitt. Så se till att klicka in på det.